Prins William och Kate Middleton är just nu på resa i Indien och Bhutan. Precis som sin framlidna mamma, prinsessan Diana, väljer prins William att på en av sina officiella resor prioritera Indien. För prins William och Kate Middleton är det första officiella resan till Indien och under en dryg vecka har de rest runt i landet. När kronprinsessan Victoria och prins Daniel i höstas var på rundresa i Colombia och Peru uttryckte de sin oro för att vara så långt borta från Estelle. William och Kate är nu i samma situation under rundresan i Indien. Hemma i England väntar nämligen lilla prins George som ändå blir kung av England, och lilla syster Charlotte. Efter Indien valde Kate och William att flyga vidare till lilla kungadömet på Tan som ligger inklämt mellan Indien och Kina i Himalaya. Störst succé under resan var nog trots allt när Kate matade både en liten osörning och en liten bebiselefant inne i nationalparken Kasiranga.